Hej och välkomna. Idag ska vi få ta del av ett resultat av en undersökning om sexuella trakasserier inom scen och film. Det kommer att gå att ställa frågor så där vid 10:45, kanske om vi har tid över. Och för er som tittar på streamingen så går det också bra att ställa frågor i chattfunktionen. Jag heter Paula Lejonkula och jag ska leda det här samtalet. Men först ska vi få en bakgrundsbild till den här undersökningen ifrån Mikael Brännvall, vd på Svensk Scenkonst, och Mikael Romanus som är direktör på fackförbundet Scen och Film. Varsågoda. Tack så mycket. God morgon. Vi har arbetat tillsammans, partgemensamt, på de här frågorna väldigt intensivt. Och det tog sin början efter den 8 november 2017. Klockan 3 på eftermiddagen så publicerades i Svenska Dagbladet ett upprop med väldigt starka vittnesmål från 450 kvinnor i vår bransch. Och det var helt naturligt för oss att söka kontakt med varandra omedelbart efter det. Vi träffades, våra förbundsledningar och förbundsstyrelser, redan dagen därpå i november. Vi såg att det här är en chans till förändring i vår bransch, men det kommer inte ske av sig självt. Vi måste dra igång det här arbetet och se till att hålla tag i det på ett bra sätt under lång tid. Så vi gjorde några omedelbara åtgärder. En var att vi kallade från Svensk Scenkonsts sida alla våra chefer till ett medlemsmöte för att få igång det omedelbara arbetet här och nu. Och på den fackliga sidan gjorde man motsvarande med avdelningsordföranden och skyddsombud. Vi gjorde också en enkät, den som ska följas upp här, och ni ska få resultatet idag. Och sen tillsatte vi en oberoende kommission för att granska vårt arbete utifrån. Tack. Ja, den här kommissionen, den fick en kort tid på sig att arbeta, och redan i april 2018 så presenterade kommissionen sin rapport. Ett tillfälle att ta vara på för att uppnå förändring, heter den. Och den innehöll en rad olika förslag till branschen för hur man kunde jobba vidare. Vi har jobbat väldigt mycket utifrån kommissionens förslag faktiskt. Och den fick ett gott genomslag och rätt mycket uppmärksamhet när den kom. Ett förslag som kommissionens rapport hade var att vi skulle använda det partsgemensamma rådet som ett nav i det här fortsatta arbetet. Och det har vi gjort. Det finns redan ett sånt fora för samarbete mellan parterna som har utgjort grunden för det här samarbetet. Sen har vi gjort ett stort antal aktiviteter av olika slag. Vi har arbetat tillsammans i en treårig plan som vi då satte, där vi poolade våra resurser för gemensamma insatser men också insatser på varsitt håll med en projektledare som skulle driva arbetet. Det har varit seminarier, samtal, en poddserie bland annat. Vi har också använt kollektivavtalet som en del i det här arbetet, vilket också var kommissionens förslag. Men de här åren har ju varit inte som andra. Det har ju också pågått en coronapandemi. Det gjorde ju att vi fick anpassa vårt arbete och hitta vägar att fortsätta och hålla tryck i frågan trots att vi fick byta till en digital miljö. Men det har vi gjort. I den här treårsplanen så var det att vi skulle göra en uppföljande enkät. Det blev inte 3 år. Det blev 4, men vi skickade ut en sådan i slutet på förra året. Vi resonerade förstås lite grann, är det lämpligt att göra en uppföljning nu trots att branschen har varit, det har varit sådana särskilda omständigheter. Men vi landade ändå i att göra uppföljningen är en viktig del i att hålla tryck i frågan. Så där landade vi. Så idag blir det jättespännande att få höra resultatet och se vad ni har för frågor om det dyker sådana. Sen fortsätter arbetet därefter. Välkomna. Tack snälla. Vilken bra bakgrundsbild vi får till det som vi nu ska få höra resultatet av. Jag är supernyfiken. Den organisation som har fått förtroendet att genomföra den här undersökningen både 2017 och den som genomfördes 2021 är Kantar Public, som dåvarande Kantar Sifo också. Och Malin Grundqvist, seniorprojektledare på Kantar, du ska få presentera resultatet för oss. Ja. Eller hur? Precis. Jag är supernyfiken, jag kommer sätta mig ner och lyssna. Varsågod. Tack snälla.
Precis. Vid årsskiftet 2017 och 18 fick vi från Kantar Public förtroendet av svensk scenkonst och scen och film att genomföra en enkätundersökning bland medlemmar och medarbetare. Det fanns ett tydligt behov efter MeToo att förstå omfattningen och arten av sexuella trakasserier. Och för att förstå verkligheten behövde allas röster höras. Och därför genomfördes en enkätundersökning där alla svarande hade möjlighet att delta anonymt. Nu står vi här, 4 år senare, och vi behöver fortsätta mäta för att förstå utvecklingen och om det har skett någon förändring. Mot bakgrund av detta fick vi på Kantar Public förnyat förtroende att genomföra en uppföljande mätning som jag ska presentera här idag. Den här mätningen syftar till att förstå hur utvecklingen sett ut sedan 2018 och hur omfattningen och arten av trakasserier ser ut nu. Ett viktigt medskick till er mottagare av denna sammanställning av röster från branschen är att genomföra såna här typer av undersökningar på känsliga teman, såsom upplevelser av att bli utsatt för sexuella trakasserier, är svårt. Det är en utmaning att närma sig den faktiska verkligheten eftersom ämnet ofta är behäftat med skuld och skam. Det är viktigt att tänka på vid genomförandet och tolkning av en sån här typ av undersökning. Och vi kan inte svara på hur detta påverkar intresset av att medverka eller svara på vissa frågor. Ett ytterligare medskick till er är också att förstå resultatet utifrån sin kontext. Första mätningen genomfördes strax efter MeToo och denna mätning genomfördes efter 2 år av pandemi. Vi kan utifrån det här materialet inte veta vilken utsträckning dessa kontexter har påverkat svaren. Resultatet från denna undersökning tar inte fasta på hur pandemin påverkat förekomsten av sexuella trakasserier. Men det finns resultat från vissa frågor som kan utgöra ett intressant underlag för fortsatt diskussion kring pandemins eventuella påverkan. Det här är en totalundersökning, vilket betyder att vi bjudit in samtliga medlemmar i scen och film samt medarbetare inom svensk scenkonst till att besvara undersökningen. Den genomfördes från och med 26 november 2021 till 9 februari 2022. Totalt samlade vi in 3085 intervjuer och det motsvarar en svarsfrekvens på 30%. I undersökningen från 2018 så var svarsfrekvensen 35% och den här nivån är normalt för dessa typer av undersökningar. Men för att vi ska kunna säga att de här 30% som svarat är generaliserbart för hela branschen så behöver sammansättningen av de svarande spegla strukturen av medlemmar och anställda inom branschen i sin helhet. Vi kan inte se att det finns något tydligt bortfall i vilka som har svarat och vilka som inte har svarat. Strukturen för medlemmarna och anställda inom branschen speglar det svarande väl vad gäller kön och ålder. Vi kan heller inte se att strukturen för de svarande skiljer sig särskilt tydligt åt jämfört med resultatet från 2018 vad gäller anställningsform, yrkesgrupper, kön och ålder. Resultaten kommer att redovisas separat för 4 undergrupper. Scenkonst. Det är 62% av totala antalet svarande, vilka är det som angett att det huvudsakligen har varit yrkesverksamma inom institutionsteatrar, konserthus, regionmusik, operahus eller privatteatrar och gästspelscener under de senaste 12 månaderna. Film, TV. Det är 13% av de svarande som angett att det huvudsakligen har varit verksamma inom produktionsbolag inom film och tv de senaste 12 månaderna. Frigrupper. Det är 10% av de svarande som angett att det huvudsakligen har varit verksamma inom frigrupp, inom dans eller teater de senaste 12 månaderna. Biograf annat tveksam. Det här kan ses som en övrigt kategori och det är 15% av urvalet som angett att det huvudsakligen har varit verksamma inom biograf, annat eller varit tveksamma. Vi genomförde även en SIFO-undersökning bland den yrkesverksamma allmänheten under ungefär samma tidsperiod. Undersökningen gjordes för att sätta den här branschen som vi ska tala om idag i en större kontext. Och totalt samlades 1100 intervjuer in med den yrkesverksamma allmänheten. Viktigt att komma ihåg är att resultatet för denna grupp speglar ett genomsnitt.
Och självklart finns det en stor variation bland allmänheten inom branscher och andra grupper. En utgångspunkt i denna mätning var självklart att följa upp resultatet från 2018. Och en förutsättning för att kunna göra det är att frågorna formuleras på exakt samma sätt och presenteras i motsvarande ordning likt tidigare. Detta för att säkerställa att eventuella skillnader i resultatet jämfört med tidigare inte beror på frågornas karaktär och ordning. Först ställdes ett antal bakgrundsfrågor om exempelvis kön, ålder, yrke och anställning. Sen ställdes frågor för att ta fasta på respondenternas attityder till ett antal påståenden. Den tredje delen handlar om upplevelser av att ha utsatt för ett antal oönskade specifika beteenden. Därefter frågade vi om man upplevt sig trakasserad utifrån diskrimineringsgrunder som beskrivs i svensk lag. Sen ställdes frågor för att mäta omfattning och frekvens av utsatthet specifikt för sexuella trakasserier. Sedan ställdes ett antal följdfrågor till det som uppgivit att du blivit utsatta för beteenden som går att betrakta som sexuella trakasserier, trakasserier utifrån diskrimineringsgrunderna och eller sexuella trakasserier explicit. Ja, vi hade också med frågor till chefer här. Den här undersökningen är väldigt, väldigt omfattande och det går att redovisa resultatet utifrån många olika undergrupper. Men idag målar vi med den breda penseln och tittar på de övergripande resultaten. Men rapporten i sin helhet finns på Svensk Scenkonsts hemsida. Den första delen av resultaten handlar om attityder till vad som är att betrakta som sexuella trakasserier. Och här ställdes frågeställningen, anser du att följande ageranden är att betrakta som sexuella trakasserier med 7 påföljande påståenden? Jag kommer att visa 2 exempel som är talande för hur man generellt sett svarat beträffande dessa påståenden. Jag kan börja med att förklara hur dessa bilder ska tolkas. Resultatet här redovisas uppdelat för män och för kvinnor. Dessutom redovisas det för respektive yrkesgrupp. Scenkonst visas längst ut till vänster i svart, film TV i den mörkaste grå, frigrupp i något ljusare grå och övrigt gruppen längst ut till höger. Det ni ser inom parentes är resultatet från 2018. Både för scenkonstbranschen men också för allmänheten finns det en referenssiffra längst ut till höger. Nej, förlåt. Yrkesverksamma allmänheten presenteras längst ut till höger. Ja, men självklart. Så där, är det okej? Okay? Är det okej? Okay? Funkar det med bild? Är det okej? Okay? Bra. Bra. Topp. Tack. Tack för att du sa till. Ja, så i dessa diagram ser vi andelen som svarat ja på frågan om man anser att krama någon utan att vara säker på att det är uppskattat att är att betrakta som sexuella trakasserier. Och jämfört med resultatet från 2018 är det fler som svarat att det här är att betrakta som sexuella trakasserier. Den här ökningen också skett för den yrkesverksamma allmänheten i stort. Nu ska vi se. Jag får inte göra det här fungera riktigt nu. Säga att du är sexy utan att vara säker på att det är uppskattat. Även här ser vi mönstret att det är fler som anser att det här beteendet är att betrakta som sexuella trakasserier jämfört med 2018. Det gäller både för scenkonstbranschen och yrkesverksamma allmänheten i stort. Svaren från män inom frigrupp och övrigt gruppen skiljer sig däremot inte tydligt jämfört med 2018. Det generella mönstret för de här olika påståendena är att det är en större andel som anser att de här beteendena är att betrakta som sexuella trakasserier jämfört med 2018. Ökningen har skett inom samtliga yrkesgrupper. Det har främst skett en ökning bland kvinnor som är i åldersgrupp 15-64 år och för män i samtliga åldersgrupper jämfört med resultatet från 2018.
Men totalt sett är det fler inom åldersgruppen 18-29 år som instämmer att de här olika beteendena är att betrakta som sexuella trakasserier jämfört med den äldre åldersgrupperna. Nu ska jag presentera några exempel på resultaten gällande utsatthet för oönskade beteenden i en arbetssituation under de senaste 12 månaderna. Och syftet med detta avsnitt är att mäta olika konkreta former av utsatthet som har ett mindre tolkningsutrymme jämfört med, då med exemplet sexuella trakasserier. För hela det här uppdraget handlar ju om att mäta sexuella trakasserier och det är ju abstrakt och komplext. Så det här avsnittet kompletterar det för att förstå verkligheten på ett bra sätt. Frågeställningen om utsatthet för oönskade beteenden var formulerad på följande vis. Har du de senaste 12 månaderna i och kring din arbetssituation varit med om något av följande? Och om så är fallet, hur ofta? Arbetssituation avser situationer på arbetsplatsen eller sådant som händer utanför om det har ett samband med arbetet. Det var 19 olika påståenden som angavs med en stor spännvidd. Allt från beteenden som nödvändigtvis inte associeras som just sexuella trakasserier, såsom upplevt att du inte har blivit lyssnad till. Till och med grövre kränkningar såsom någon som tvingat sig till en sexuell handling med dig. Jag kommer nu att redovisa 3 exempel. Upplevt att du inte blivit lyssnad till. Här ser vi att de flesta uppger att de åtminstone någon gång varit med om detta i sin arbetssituation under de senaste 12 månaderna. Det är något högre andel av kvinnor än män som uppger att de har blivit utsatta. Jämfört med 2018 är det lägre andel som uppger att de har blivit utsatta för detta. Resultatet är i linje med yrkesverksamma allmänheten i stort. Ovälkommen beröring av sexuell art som upplevts kränkande. Nu har vi klivit upp några steg på den här utsatthetstrappan för grova beteenden. Jämfört med 2018 är det färre som uppger att det varit att det var med om ovälkommen beröring av sexuell art som upplevts kränkande. Däremot är det fortfarande fler jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Främst är det kvinnor inom film och tv som uppger att de har blivit utsatta för detta. Där är det var femte som uppger att de har blivit utsatta under de senaste 12 månaderna. Ovälkomna mejl, sms från kollegor av sexuell art som upplevts stötande. Det här är ett område som inte nödvändigtvis påverkar särskilt mycket av att det har varit en pandemi. Men även här ser vi att det har minskat något mer jämfört med 2018. Kvinnor inom film och tv uppger i högre grad att det blivit utsatta jämfört med övriga yrkesgrupper och allmänheten i stort. Men det generella mönstret för dessa 19 olika konkreta beteenden är att det har skett en minskning i andelen som uppger att de har blivit utsatta för oönskade beteenden jämfört med 2018. Kvinnor inom film och tv uppger i högre grad att de har blivit utsatta. I 9 av de 19 oönskade beteenden är det dock fler från scenkonstbranschen som svarat att de varit med om detta jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Vi har också undersökt utsatthet för trakasserier utifrån diskrimineringsgrunderna. Vi frågade, har du de senaste 12 månaderna utsatts för trakasserier i eller kring din arbetssituation på grund av följande? Trakasserier är ett uppträdande som kränker någons värdighet och som har samband med någon av diskrimineringsgrunderna. För samtliga grupper och allmänheten ses de högsta frekvenserna av upplevelser av trakasserier i arbetssituationen utifrån diskrimineringsgrunderna kön och ålder. Detta gäller för både kvinnor och män. Nu kommer jag bara redovisa resultaten beträffande trakasserier på grund av kön och ålder. En lägre andel kvinnor uppger att de har blivit utsatta för diskriminering på grund av kön jämfört med 2018. Det visas inga tydliga skillnader i utvecklingen för män. För både män och kvinnor är det högre andel inom branschen jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Var femte kvinna inom film och tv uppger att hon har blivit utsatt för trakasserier på grund av kön. Kvinnor i åldersgrupp 18-29 år uppger i högre grad att de blivit utsatta för trakasserier på grund av kön jämfört med kvinnor i övriga åldersgrupper och män.
Vad gäller diskriminering på grund av ålder har det främst skett en minskning bland kvinnor. För män är det något oförändrat. Något fler inom scenkonstbranschen uppger att de har blivit trakasserade på grund av ålder och kön jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Åldersgrupp 18-29 år uppger i högre grad att de har blivit utsatta för diskriminering på grund av ålder jämfört med övriga yrkesgrupper och åldersgrupper. Och i det här avsnittet så presenteras frågan om sexuella trakasserier i en arbetssituation. Sexuella trakasserier definieras i undersökningen i enlighet med lagens beskrivning. Sexuella trakasserier är ett uppträdande av sexuell natur som kränker någons värdighet. Och arbetssituation definieras på motsvarande sätt som för tidigare frågor. Arbetssituation avser situationer på arbetsplatsen eller sådant som händer utanför om det har ett samband med arbetet. Har du någon gång under de senaste 12 månaderna utsatt för sexuella trakasserier i eller kring din arbetssituation? Jämfört med förra undersökningen är det något färre som uppger att de har blivit utsatta för sexuella trakasserier. Nu är resultatet i linje med yrkesverksamma allmänheten i stort. Det vi ser här är att mönstret för 2022 är väldigt likt jämfört med resultatet från 2018 i den meningen att kvinnor verksamma inom film och tv uppger i högre grad att de blivit utsatta jämfört med kvinnor i övriga yrkeskategorier och män. Bland kvinnor i åldersgrupp 18-29 år är det 14% som uppger att de har blivit utsatta. Och det är högre jämfört med män och övriga åldersgrupper. Det som svarat att de blivit utsatta för sexuella trakasserier i en arbetssituation fick svara på frågan i vilka sammanhang blev du utsatt i och kring din arbetssituation? Den här frågan presenterades inte 2018. Det vi ser här är att det mest förekommande är att utsattheten sker i ett fysiskt sammanhang på ens arbetsplats både för män och kvinnor. Och av det här resultatet så är det ju möjligt att resonera att när medlemmar och anställda inte har varit på arbetsplatser så minskar också risken för att bli utsatt för sexuella trakasserier eftersom det är det mest förekommande att bli utsatt i ett fysiskt sammanhang på arbetsplatsen. Den här frågan blir alltså därför extra viktig att följa upp i ett senare skede för att förstå vilken effekt pandemin hade på graden av utsatthet för sexuella trakasserier i branschen. I detta avsnitt presenteras resultat från två uppföljningsfrågor som besvaras av det som uppgivit att de har blivit utsatta för sexuella trakasserier under de senaste 12 månaderna. En stor del av MeToo handlade om att bryta den så kallade tystnadskulturen. Att våga börja berätta. Och vårt sätt att tolka graden av tystnadskultur gjordes genom att analysera frågan: informerade du någon några om de sexuella trakasserier du blivit utsatt för under de senaste 12 månaderna? Här ser vi att var tredje uppger att man inte informerade någon. Det är något fler män än kvinnor som uppger att de inte informerade någon. Men det mest förekommande är att man informerade en kollega. Var fjärde uppger att de informerade chef eller arbetsledare. Och det här resultatet ligger i linje jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Så vi kan utifrån det här resultatet inte fastslå att tystnadskulturen har minskat sedan MeToo. Det som inte informerade arbetsgivare eller fack fick en följdfråga: av vilka skäl valde du att inte informera chef, arbetsledare, fackligt förtroendevald eller skyddsombud om att du blivit utsatt för sexuella trakasserier de senaste 12 månaderna? Och den främsta motiveringen till varför är: tyckte inte att det var så allvarligt. Fler män instämmer i detta än kvinnor. Det näst mest förekommande alternativet är: var orolig att det skulle missgynna min fortsatta karriär. Något fler instämmer i det påståendet jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Så det vi kan ta med oss av detta är då följande. Det har skett en viss attitydförändring. Jämfört med 2018 är det fler som instämmer i att de olika agerandena är att betrakta som sexuella trakasserier. Andelen som uppger att de har blivit utsatta för sexuella trakasserier har minskat sedan 2018. Nu är det i nivå med yrkesverksamma allmänheten i stort.
Däremot är det något fler inom scenkonstbranschen som uppger att de har blivit utsatta för trakasserier på grund av kön och ålder. Samt utsatta för konkreta beteenden jämfört med yrkesverksamma allmänheten i stort. Kvinnor, åldersgrupp 18-29 år samt anställda inom film-tv uppger i högre grad att de har blivit utsatta jämfört med män, övriga åldersgrupper och andra yrkesgrupper. Grad av tystnadskultur har inte förändrats. Likt 2018 är det var tredje som uppger att det inte informerade någon om att det blivit utsatta. Och den främsta anledningen som anges är att man inte tycker att det var tillräckligt allvarligt eller oro för att det skulle missgynna ens fortsatta karriär. Pandemin kan vara en möjlig förklaring till minskad utsatthet. Pandemin orsakade stora konsekvenser på arbetsmarknaden och inte minst inom e-bransch. Folk har inte träffats i lika stor utsträckning, vilket skulle kunna tala för att man utsätts i lägre grad. Däremot kan pandemi också ha orsakat känsla av ensamhet och sämre välmående, vilket kan ha bidragit till att fler utsatt andra. Vi kan inte med säkerhet från denna undersökning veta hur pandemin påverkat graden av utsatthet. Men det här resultatet blir ett underlag för fortsatt diskussion. Och nu när vi går mot en normal verklighet så blir det fortsatt viktigt att följa upp för att i högre grad förstå om pandemin hade en skyddad effekt eller inte. Jag stannar där. Stort tack för att ni har lyssnat. Tack så jättemycket, Malin. Superintressant tycker jag. Ja, det är svårt att liksom, dra så jättestora slutsatser. Jag måste säga att jag känner mig ändå försiktigt positiv. I alla fall när det gäller graden av medvetenhet. Ja. Och kanske då något lägre grad av utsatthet. Ja, kanske. Det beror lite på vad man tittar på. Men ja. Ja. Precis. Tack, du kommer att stå kvar med oss och se om det kommer några frågor. Men mer nyfiken är jag på vad Birgitta Svendén och Simon Norton säger om det här. Birgitta Svendén är styrelseordförande i Svensk scenkonst. Simon Norton är styrelseordförande i fackförbundet Scen och film. Välkomna. Tackar. Tack. Jag tänkte börja lite så övergripande. Varför var det viktigt med att göra de här undersökningarna både 2018 och 2021? Ja, men starten till det hela att det beror ju på att vi vet och har sett under lång tid att vi har de här problemen inom scenkonstbranschen. Och vi har pratat mycket om tystnadskultur över år och sen kom detta upprop och då var det ju ganska självklart att något måste bokstavligen verkligen göras åt situationen. Att det också blev då att vi tillsammans har gjort det, det är ju styrkan och kraften egentligen i hela det här arbetet. Och det tror jag också markerade väldigt tydligt hur både arbetarorganisationen och de scen och film, hur viktigt det var att vi tillsammans försöker komma åt problematiken. Sen tänker jag också att det är väldigt viktigt att vi har gjort den här uppföljningen trots pandemin. Det är säkert många som har tyckt att det var lite märkligt för situationen var så annorlunda på alla arbetsplatser. Men det här är ju liksom bara, jag tycker när du sammanfattar det, vi är ju bara i början på ett jättestort omfattande arbete som förmodligen kommer att hålla på i väldigt många år dessutom. Men du säger det själv, det finns en öppning som vi kan se nu och det är ju den vi måste förvalta på absolut bästa och tänkbara sätt härifrån och framåt. Jag tänker också att vittnesmålen som ju faktiskt satt igång hela det här arbetet är ju, jag ska inte säga toppen av ett isberg, men vikten är också att se alla de underliggande strukturerna. Vad är det som möjliggör den här typen av upplevelser och övergrepp på arbetsplatsen? Och vad är det, alltså så att våra åtgärder sen kan bli så specifika som möjligt så måste vi ha kunskap. Så att jag tänker att det är det som det här tjänar till för att sen åtgärderna ska bli så träffsäkra som möjligt.
Vad är det viktigaste som ni tar med er? Det här är ju ett oerhört komplext område, ska vi säga. Så att det är ganska svårt liksom att hitta. Jag tror att vi skulle kunna sitta i 3 dagar kanske och analysera resultatet. Så vad är, liksom, vad är det viktigaste som ni tar med er från den här uppföljningen nu? Jag tänker att det fortfarande händer. Att det fortfarande är ett problem att våra arbetsplatser inte är trygga för alla. Att vissa är mer utsatta än andra. Kanske i synnerhet för vår bransch att film och tv fortfarande har större problem. Jag ser att det har gjorts framsteg på scensidan, vilket är glädjande, och jag hoppas att det har att göra med de åtgärder vi har gjort. Men vi ser ju också att pandemin har kanske spelat en roll i det här, så jag tänker att vi måste följa upp det längre fram. Men det tredje jag tänker på, att det är också så många som har varit utsatta på något sätt men som väljer att inte föra det vidare av någon anledning. Om det är för att det inte var allvarligt nog eller för att man väljer att själv förminska det för att på det sättet få kontroll över sin upplevelse och bagatellisera den. Det låter jag vara osagt. Men det viktigaste är att säkerställa en miljö där det inte händer. För har det hänt så är det redan för sent. Har du några som... Ja, nej, men 3 saker. Och jag är väl inne på samma linje som du. Men det är ju uppenbart att tystnadskulturen fortfarande lever kvar. Det framgår ju väldigt tydligt. Det andra är att det är en yngre kategori som ändå har modet att faktiskt både ta upp frågan, anmäla. Att det är ändå där man ser att där har reaktionen varit starkare. Det är ju det som vi... Det är ju incitamentet för att jobba vidare med frågan. Sen kan man ju fråga sig varför min generation i sådana fall då inte, som egentligen kanske borde vara modigare, för man ligger inte mitt i karriärsprånget. Men det här är ju ett väldigt... Det är ju fantastiskt att det faktiskt är de unga kvinnorna och männen som i sådana fall vågar ta upp det här. Sen tycker jag också att det är väldigt intressant att se att män känner sig lika utsatta. För det tror jag inte riktigt att vi förstod innan. Så det finns ju incitamentet till att verkligen hitta de här väldigt tydliga parametrarna för hur vi går vidare. De tycker jag framgår ganska glasklart. Jag håller med Birgitta där. Men ska man polemisera så tänker jag att det är också så att de unga är mer utsatta. Och har ofta otryggare anställningar och liknande, vilket också är en riskfaktor. Men det är ju det där med komplexiteten. Att det handlar ju mycket om kulturen. Och man pratar ju mycket om tystnadskulturen. Här säger vi att här kan vi inte se, i alla fall i den här undersökningen, att det har skett någon större förändring. Men det motsvarar ju också hur det ser ut i samhället i stort. Att det är svårt att anmäla. Och frågan är hur man... I forskningen efter MeToo så har man pratat väldigt mycket om de som står runt omkring och liksom möjliggör olika typer av trakasserier eller kränkningar. Och då tänker jag, hur kan ni som parter jobba med hur vi kan liksom fortsätta arbeta med kulturförändring eller det här bystanderperspektivet för att få med alla tillsammans? Hur kan liksom parterna möjliggöra ett sånt arbete ute på arbetsplatserna framgent? Nej, men jag tror att rent konkret handlar det ju om att vi alla arbetar för att skapa en miljö där man ska känna sig trygg till att börja med, till att ha ett öppet samtal. Det handlar ju ändå om en transparens. Men här måste vi ju ändå fortfarande fightas mot att vi lever i väldigt gamla hierarkiska konstruktioner på många arbetsplatser. Det tänker jag att det är den ena delen, för det är ändå det som kommer att kunna skapa trygghet. Men också där, vi får inte glömma att det här är väldigt konkurrensutsatta yrken. Och att man då, jag vet att när vi fick hela presentationen så jag hajade till när det stod 70% kände sig utsatta av kollegor. Och då tänker jag att det är ju någonstans där vi måste hålla på och jobba med att bygga miljön. Att man, det är tillräckligt då att man är orolig för att chefer och ledare och så kommer att sätta käppar i hjulet för ens karriär. Men till och med att man har oron för att man i den kollegiala gruppen inte riktigt vågar ta upp de här sakerna. Det tror jag är en del av kärnan till att komma åt problematiken. Jag tänker att styrkan är att vi arbetar partsgemensamt. Vi är varandras arbetsmiljö, precis som du säger. Det kollegiala, det är ju kollegorna man är utsatt för på jobbet.
Men det är också chefernas ansvar att säkerställa en god arbetsmiljö, men de kan inte göra det själva. Så att jag tror att kan vi arbeta partsgemensamt så har vi kommit väldigt långt. Kan vi hålla liv i frågan? Vi har ju kommit överens till exempel nu om att arbetsplatserna ska ha en bemötande kod. Vi har arbetat med riktlinjer för intima scener exempelvis. Det gör att vi pratar om den här typen av frågor på arbetsplatserna i ett preventivt syfte. Vi pratar om attityder som jag tror kan vara en väckarklocka för många. Ofta så räcker det att nämna det hela. Det där är inte okej för att man ska liksom backa i god tid och så. Så att jag tror att hålla liv i frågan, det här kommer vi arbeta med så länge vi lever, det är jag övertygad om, på gott och på ont. Men det är ju som demokrati och inflytande och så, det är frågor man arbetar med, det blir aldrig färdigt. Nu har vi inte tagit del av den chefsdelen. Nej. Där vi ställer frågor till chefer också, eller hur? Och den kan ni ju jättegärna läsa vidare kring, därför att där ser man lite grann om man tycker det är enkelt eller svårt. Och lite förvånande tyckte jag att det var ändå, att det var fler som tyckte att det var ganska enkelt att jobba förebyggande och motverka sexuella trakasserier. Och så var det ungefär 25% har jag för mig som tyckte att det var ganska svårt att hantera åtminstone individuella ärenden. Så det var ändå en ganska hög grad av liksom medvetenhet och kunskapsnivå, tänker jag. Hur tänker ni kring det? Det känns ju som att det skulle borga ändå för att det går att jobba framåt. Ja, jag tänker att det där vill man också gräva i, vad betyder det? Ja. För att de som har haft tuffa fall på sitt bord och arbetat med frågan, de vet att det kan vara ganska svårt. Så att frågan är också, vilka erfarenheter har de chefer som svarar? Och svarar man att det är lätt? Så ja, det vill man också gräva i, vad betyder det? För det är svåra frågor att hantera, och jag tror att för alla har du vinna på att de slipper hantera den här typen av frågor, att det är att vi skapar en trygg och inkluderande miljö så att man slipper arbeta med det i efterhand, så att säga. Nej, men jag instämmer med Simon, absolut. Och samtidigt så tänker jag så här, där handlar det ju så otroligt mycket om ledarskapsutveckling, ledarskapsutbildning. Det här är ju ingenting som ger sig självt. Och det är väl det vi i sådana fall också måste ta hänsyn till, att vi behöver satsa väldigt mycket på våra arbetsplatser till ett nytt, förnyat sätt av ledarskap. Jag kommer tillbaka till att vi är majoriteten av oss ganska traditionella institutioner, och det gäller liksom att hitta murbräckan för att förstå att vi lever i en helt annan tid, och det påverkar vårt ledarskap och vårt medarbetarskap. För det är som du säger, det här kan inte, det är inte någon ensam person som kan ordna det här, utan vi måste göra det här tillsammans, vilket ju definitivt måste vara möjligt. Sen vill jag ändå skicka in en liten brasklapp. För jag tänker så här, vi är en del av, här pågår ju livet här utanför oss, det vi står och pratar om. Vi är en del av ett mångfacetterat samhälle. Och just det här, nu har vi ändå jämförelseparametrarna och se hur ser det ut i övriga delar av samhället. Jag tror ändå, om jag ska vara lite pessimistisk, att det måste ske en förändring i hela samhället. Och där tror jag just nu är vi förgrundsfigurer, för att vi har hittat den här formen hur vi ska samarbeta för att försöka att lösa de här frågorna. Så någonstans hoppas jag att det skulle finnas fler samfund, fler organisationer som säger okej, här gjordes en viktig insats där man möttes arbetsgivare, arbetstagare, organisation. Jag hoppas att det skulle kunna hända på andra arbetsplatser också, för jag tror att det är avgörande om det ska bli en framgång. Jag tror också det. Och jag tror också att vi måste jobba precis så, men också lite specifikt. För vi arbetar också med risk på ett sätt som andra branscher inte gör. Jag tänker på det exempel att många upplevde sig utsatta på grund av ålder och kön. Att det där är ju faktorer som faktiskt spelar roll när vi rekryterar på ett sätt som andra branscher inte gör. Här kan man ju söka en anställd på grund av ålder eller kön. Att det faktiskt är liksom meriterande för att få ett uppdrag, om man pratar om artister och så. Så att det mynnar också för det skapar också en risk för att man blir liksom diskriminerande där. Precis som vi arbetar med intimitet och nakenhet på ett sätt som andra branscher inte gör. Så att vi måste ju vara förebyggande så att vi minskar riskerna med de risker vi hanterar, så att säga. Och vi måste följa upp den här enkäten, tänker jag. För att se hur det ser ut om ytterligare 3-4 år, när förhoppningsvis inte pandemin har spelat någon roll. För jag tänker det är så mycket att jobba med. Jag reagerade också lite på det här. Att det är många som konstaterar då att man har varit utsatt för trakasserier.
Och samtidigt så säger man ingenting till någon därför att man uppfattar inte att det var så allvarligt. Hur tänker ni kring det? Hur kan man liksom jobba med den frågan? Samtidigt som vi då ser att medvetenheten har ökat om vad det är. Vad är det som ytterligare liksom ska till för att vi då ska... Men är inte det samtalet att varje gång... Alltså vi måste ju hela tiden ta upp den här frågan. Och egentligen då, som du var inne på tidigare, vi måste liksom borra vidare för att få veta vad är det som gör att man då inte tycker att det är så allvarligt. Lever vi i en kultur där vi är ovanligt... Vad ska jag säga? Icke känner oss ovanligt, icke hotade i sådana fall. Nej, men det gör vi ju inte. Det är ju tvärtom snarare. Men vad är det då som har gjort att vi uppenbarligen har en acceptans som egentligen på sitt sätt ju faktiskt bromsar upp hela det här utvecklingsarbetet? Mm. Sen kommer ju ändå, det finns ju också svar där man också säger att man är rädd för vad det ska göra med ens karriär, man är rädd för om sin anställning och så vidare. Och jag skulle nog ändå tro att de här svaren ändå lever tillsammans i någon form av symbios. Och att man kanske då negligerar det faktum att ja, men det var något så farligt. Ibland bortförklarar vi svårigheter i alla olika lägen. Det här kan ändå vara en bidragande faktor till att man försöker trycka ner det hela lite grann. Mm. Ja, och jag tror att alltså vissa saker kan man säga, ja, men det var faktiskt inte så farligt. Det där behövdes inte föras vidare. Men när det handlar om trakasserier så är det alltid någon sorts intention som bör uppmärksammas. Så jag tycker också att vi måste bli modigare var och en att faktiskt konfrontera den som har varit bufflig, taskig, diskriminerande eller trakasserande. Den behöver också bli uppmärksam på sin position, sin attityd, sitt agerande. Men jag ser också att det är många som inte upplever förtroende nog för skyddsombud, facklig organisation, för ledare och så vidare. Så att vi måste också vara synliga på arbetsplatserna i de här samtalen för att visa att det är viktigt. Jag tänkte också på den, det var ju en förtroendefråga också. En ganska vanligt svarsalternativ att man inte hade förtroende för någon egentligen tillräckligt för att berätta någonting. Och det jag tänker, här är ju det som är trakasserier. Och ska man jobba förebyggande så ska man kanske prata om de beteenden som sker som inte är så allvarliga. Kanske inte tillräckligt allvarliga för att vara trakasserier. Och då behöver man ju den här tilliten redan från början, tänker jag. Det som forskningen också har pratat om när det gäller sexuella trakasserier är att man bör definiera det som ett organisatoriskt arbetsplatsproblem och inte individuellt. Och hur kan man liksom prata om det då? Du pratade om att det här är en bransch där vi jobbar med risker. Hur kan man liksom bygga in också risk för sexuella trakasserier i den här riskbedömningen som sker på arbetsplatsen? Kan man liksom jobba mer med det eller på något annat sätt? Eller? Ja, man kan ha trygga anställningar med medarbetarsamtal varje år. Man kan ha policies och riktlinjer på plats som man faktiskt arbetar aktivt med och följer upp hela tiden. Jag skulle verkligen vilja se hur i synnerhet scenkonstinstitutioner blir bättre på utvärdering. Att utvärdera varje projekt för att på allvar bli en lärande organisation. För det har vi svårt med. Framförallt när det går dåligt vill vi inte ta i det igen. Och det lämnar R i verksamheten som till slut blir bölder faktiskt. Så att bli bättre på utvärdering, det tror jag för våra verksamheter är ett jättebra verktyg. Och det är en del av organiseringen då, såklart. Ja, nej men absolut. Och jag tänker att alla har vi idag policies. Alla, men jag tror de flesta i alla fall har sina medarbetarnas samtal. Och där är väl också frågan om, vi har ju pratat mycket på hemmafronten om vad är det för kvalitet på medarbetarsamtalet? Vad är det för frågor vi pratar om när vi väl träffas och ska göra de här samtalen? Och sen det du säger, utvärderingar i sådana fall av varje produktion, av varje situation där vi har en mängd människor samlade för samarbeten. Och då våga lyfta på locket. Men ibland så tänker jag också så här, vi väntar till saker har liksom redan passerat. Det är väl mer där att försöka agera ganska direkt
För det tror jag är, jag tror för våra medarbetare att det är det man egentligen efterlyser. När det liksom har passerat en tid då, ja, men då faller lite glömska. Så få förtroendet hos alla att känna att det är inte farligt att faktiskt höja sin röst mitt under pågående arbete. För då är det aktuellt. Och då förstår man, tror jag, också bättre hur handskas vi då med den situationen. Och sen så är det väl ändå otroligt viktigt att just känna att förtroendefrågan, den är en issue. Av de skäl som du säger. Men också förstå att i sådana fall att hela branschen nu faktiskt arbetar mot samma håll. Det är inte så att jag kommer att bli brännmärkt när jag går till en ny arbetsplats. Jag tror det är det man är rädd för. Man är rädd för att det här sprider sig. Inte bara på min egen kan det bli problem. Det kommer att spridas vidare. Och då är det jobbigt. Farligt. Det känns som en ganska klok avslutning, tycker jag. Jobba med förtroendet både mellan chefer och medarbetare, mellan kollegor och mellan de fackliga också och skyddsombuden och kollegorna, för att man ska våga prata mer. För nu är det så att vi ska börja avrunda, och frågan är om vi har några frågor från er som är här eller från de som tittar på streaming. Hej, tack så mycket. Jag tänkte fråga, nu har jag ju inte sett då hela materialet, men har ni i enkäten skilt ut frilansare från personer med längre kontrakt när ni har frågat? Och hur ser det ut där? Och jag tänker också på det här med medarbetarsamtal är ju något som en frilansare inte är med om. Hur ser de siffrorna ut? Vi har anställt frågor om det, så att det går att bryta resultatet på det sättet. Dock har den möjligheten inte funnits hittills att titta djupare på det, men underlag för det finns. Ja. Bra, och jag tänker också att vi tar det som ett medskick att också jobba vidare med hur jobbar man med medarbetarsamtal, även med frilansare. För att det är dags att runda av. Jag uppmuntrar er till att läsa hela rapporten. Den finns på Scen och Films och Svensk Scenkonst hemsidor. Där kan ni läsa till exempel om den här chefsdelen som vi inte har redovisat idag. Och så får vi hoppas att vi ses om 4 år och ser hur det har utvecklats till dess. Tack snälla för att ni har varit här. Tack Malin, och tack för er som har varit här och deltagit. Tack Paula. Tack.